Den kan användas på det viset att till exempel när kvinnor är nyförlösta så behöver man inte skynda sig och ge dem det här fikat efteråt, vilket är mysigt, men man kan låta dem ha lite mer tid med bebisen, för de har redan så höga glukos nivåer i blodet så de klarar sig utan extra tillskott av tillförd näring. Ännu viktigare skulle jag vilja säga att alla diabetiska mammor som man skyndsamt ger insulin till idag efter förlossning för att de är svåra att ställa in, de skulle man inte behöva ge insulin till eller i väldigt ringa grad så att också de fick höga glukosnivåer, får energi och deras barn inte blir slöa. Så det finns direkt alltså användningsområden så.